Tjena, hoppas ska de fäsa igen. Välkommen ska ni där. Var tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Idag ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så att vi ska hylla Mattias Sjögren idag. Det är en match mot ett lag jag inte tänker nämna. För jag hatar dem så mycket. Så ja, ungefär så ligger det till. Och sen så är det hyllning av Mattias Sjögren. Och det är game day idag. Om ni gillar videon får ni jättegärna tumma upp den i fokus, kommentera och kunna prenumerera på en tisdagare för att inte missa något. Jag visste att igång matchen. Och hyllningen och Röglehymn och allt annat. Ja, men då så gott folk, fantastiskt varmt välkomna ska vi alla vara till Catena Arena och denna historiska match och tillika historiska kväll. Är ni redo för detta? Välkommen till Catena Arena och ikväll så ska de sex legendarna i taket bli sju. När vi alldeles strax ska ta in vår huvudperson. Mattias, vänd dig mot våra juniorer och låt oss se när vi sätter Mattias där han hör hemma. Vi gör det ikväll. Yeah.
kan man på jorden tillsammans med kvällens matchbad. Slut och det blev tyvärr förlust med ett mål som inte ska godkännas i mina ögon, men ja, skitsamma i det. Vi ska snacka lite skit här om laget vi mötte, som jag fortfarande inte kommer nämna vid namn, för jag hatar dem så jävla mycket. Och det är på grund av deras jävla riktigt pissiga fans, om man ska vara sån. Jag tror det är de flesta som kommenterade när Rögle hade vunnit COL massa skit var Färjestad fans faktiskt. Och står bakom det fortfarande att vinner man COL så är man det är en bättre titel än SHL, SM-guld. Så enkelt är det. Det är bättre lag. Det var någon som sa ja men svenska ligan är bättre än SHL. Egentligen är det inte så, men vi säger att det är så. Ja men då möter du ju bättre lag än vad du gör i SHL. Och de flesta lagen i COL är ju bättre lag än SHL. För till exempel då HV som ligger sist, som ett exempel. Nu så glömde jag bort att jag har micken här. Så att ni hör mig lite bättre drar jag fram den. Men i alla fall, jag har inte så mycket mer att säga om matchen. Jag tycker snyggt mål av Albin Sundsvik. Hyllningen var helt magisk att se. Det kommer man bara med sig resten av sitt liv. Eller i alla fall fram till nästa tröjhissning och hyllning som jag tror kommer vara av Samuel Jonsson faktiskt. Han kommer få en tröja i taket, är jag övertygad om. Och kanske Everberg, vi får se, men jag tror att Jonsson är nästa spelare på tur, om jag ska vara sån. Om inte Everberg får den då, så är det Jonsson på tur.
För han har betytt så mycket för Rögle. Han spelar fortfarande Rögle. Han kommer nog vara den spelare som har spelat längst i Rögle. Han kommer nog avsluta sin karriär i Rögle. Oavsett om han drar en CEO utomlands också. Kanske, ja, jag vet inte var han skulle spela. Schweiz, Tyskland eller något sånt. Så kommer han nog komma tillbaka till Rögle någon gång i livet igen. I alla fall. Så det var magiskt. Ursäkta om det är jag kanske inte, jag försöker kolla in i kameran eller något. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Om ni tycker att jag inte gör det, så söker jag göra det. Det är inte svårt att kolla in en sån här kamera tycker jag. I alla fall, det var allt för den här videon. Hata lite på andra laget, motståndarnas fan, för de är riktigt äckliga om jag ska vara sån. Har pissiga klacksång. Jag måste kacka av mig på dem för de är så jävla vidriga. Deras publik. Inte för som men de har SHLs sämsta publik. När man kommer, när alla bara hur man guld har ni. Ja men det är inte guld som spelar roll. Det fattar inte de. För de som håller på Färjestad, nu sa jag det, oj, är medgångssupportar, hela jävla bunten. De håller bara på Färjestad för att de har så många SM-guld. Samma sak är det med Malmö FF och Brynäs som ett exempel. De har sjukt mycket medgångssupportrar på grund av att de bara vinner guld. Det är skillnad mellan lag som Rögle, Örebro, Linköping med mera som inte riktigt har de här medgångssupportrarna. De har supportrar med hjärtat. Visst, det finns medgångssupportrar i alla lag, men kvoten blir allt mindre. Och jag vill bara ha med att jag tycker de har skitdåliga fans. Och de kan bara dra åt helvete helt enkelt. Nästa match är de mot Örebro som kommer en video på, givetvis. Och sen kommer även kanske någon speciala framöver. Kanske det. Ni får ha det som är bra i alla fall. Om ni gillar videon får ni tumma upp den. Kom till på mig så låg på någon tillslag för att ni missar något. Detta, varför de får skit, det är för att de har gett mig så jävla mycket skit, deras fans, genom åren. Och de flesta som har gett mig skit är Färjestad fans, jag är 100% säker på. Så de kan bara dra åt helvete. Jag skiter i hur många guld ni har, jag skiter i hur många bla bla bla. Vi har ett CHL-guld, vi är bättre än er oavsett genom tiderna. För ni har ingen jävla Europa-titel och ni... Helt enkelt, jag skiter i hur många SM-guld ni har. Jag håller på Rögle med mitt hjärta. Jag håller inte på dem på grund av hur många titlar de har. Och det tror jag de flesta Rögle-fans också gör. Samma sak med Örebro. Och med mera. De håller på sitt lag. Samma sak med Luleå. De håller på sitt lag med hjärtat. Inte på titlar. Ha det fett. Och hejdå så länge.